Kleta han va? Jajamän, nu filmar vi här Jernberg. Ja. Ja, vi är i Sörämten. Jernberg har tagit en jättefin röding faktiskt. Ja. Är det din första röding någonsin i ditt liv kanske? Det är min första någonsin. Det känns skönt. Ja, jag var sjukt nervös när jag skulle dra upp den där. Det kan ju du bekräfta. Det kan jag bekräfta väldigt väl att det var. Ja, så jag tänkte om jag tappar liksom sådär. Men jag var med hela tiden. Det var jättebra faktiskt. Så just nu känns det jävligt bra. Du, vad tog du på för några drag då? Jag köpte ju en av dig, Ragla, här. Ja. En spinnare, va? En vulkan. Jag ser den här, ja. Ja, jag köpte för 20 minuter sedan. Nyköpt. Vulkanspinnar. Mm. Ser ut så där. Det står ju liksom vulkan i pannan på mig. Ja. Så vi vet om att den funkar. Ja, det är väl slutet gott, allting gott. Nu fortsätter vi ta en till. Ja, det gör vi. Det gör vi, här kan vi inte stå och prata. Nej. Tjena grabbar!